Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Och nu är det stor kartong, väldigt stor kartong och tung kartong. Alltså hade jag ställt den på bordet, ja, mitt huvud hade inte synts. Så stor är den. Ja, så den får stå här bredvid och så börjar jag med unboxingen snart. Men jag tänkte att jag skulle prata lite om den här först, faktiskt. Och varför jag köpte just den här. Ja, min vattenpump gick ju sönder. Och tidigare så hade jag en Jula, en sån här röd också, med 1300 watts motor. Och det var just det, 1300 watts motor. Och sen ville jag ha flödet, så ville jag ha på, ja, runt en 80 liter. Det är inte så många de har på Jula som ligger runt 80 liter. Jag tycker det är nice när det är lite bättre vattentryck. Så min gamla, den låg på 83,3 liter per minut. Men den har de slutat sälja. Ja. Och den hade då en 24 liters tank. Den här är ju 50 liters tank. Det ställer ju till det lite. Antingen så får jag ta tanken ifrån den gamla och montera till den här motorn. Eller så, ja, får jag försöka montera den här. Vilket jag ju ska göra. Troligtvis så får jag ju sänka golvet några centimeter för att den ska få plats. För den står under diskbänken. Så, ja. Det blir ju lite extra jobb, men jag ska försöka få till det där. Men då, motor 1300 watt på båda två. Och sen den gamla då, 83,3 liter per minut. Och den nya är nu då, 80 liter per minut. Och ja, det är lite mer skillnader. Jag tänkte vi skulle kolla på det och jämföra dem och se hur de ser ut. Kolla på lite olika mått och så här och se vad det är som skiljer. Hur mycket större är den och designmässigt, vad är det som skiljer liksom? Så ja, men vi tar väl och börjar med att packa upp den här och sen tittar helt enkelt och jämför med min gamla. Och så man får se vad det är för skillnad helt enkelt. Så lägger jag ju artikelnumren i beskrivningen här nedanför så ni kan kolla vad det är för någonting och så här. Så vi börjar väl packa upp den här då. Då ska vi se då, så här plastband till att börja med. Och sen har jag lite tejp. Jag misstänker att jag får skära sönder den här kartongen för det är nog lite svårt att lyfta den ur själva kartongen. Men jag tar och visa lite hur det ser ut till att börja med. Längst upp. Det här kan ju smälla riktigt ordentligt det, om man lyckas smälla det här, men det ska nog till lite tryck för att det här ska smälla. Jaha. Sen har vi lite pappersemballage här som ska skydda. Det var ju bra. Och sen har vi ytterligare lite pappersemballage. Det är bra paketerat får jag lov att säga. Och på sidorna så hade vi lite mer sånt här. Och även i bakkant lite mera. Och sen är det ju naturligtvis i en stor plastpåse hela den här pumpen. Ja, jag ska plocka ut pumpen nu, för nu är det bara pumpen som är kvar i själva kartongen så att säga. Ja, i själva botten på lådan, ni ser det ännu mer sån här vid sidan här. Och sen har vi en till pappgrej som skyddar här. Vi har instruktionsboken. Och sen har vi en pappskiva. Och så under pappskivan ännu mer sånt här. Ja, det är väl skyddat. Och ja, där har vi instruktionsboken. Ja, här har vi den nya stående bredvid den gamla. Och det första vi ser här är att här har vi pumphus i riktigt tjock metall.
Och här är det plast. Och här har vi en plastplugg för påfyllning. Här har vi en metallskruv, eller vad man ska säga, för påfyllning. Och locket ovanför elektroniken och där sladden går in, där har vi strömbrytare på nya. Det saknar vi på gamla. Sen om vi tar och kollar på designen på tanken här, den här plattan. Det är ju sån här standardplatta. Så den här tanken går ju faktiskt att använda till, ja, allt möjligt. Det är mer standard än vad den här är, för här är ju alla kopplingar och det integrerat i själva plattan. Medan vi här har då en, ja, en koppling som är fastskruvad på själva plattan. Så det här är ju mer standardgrejer om man säger så. Och ja, annars vad ska vi säga om designen? Tryckströmbrytaren sitter ju vänd åt andra hållet. Och det är ju för att annars så skulle det ju bli väldigt, väldigt lång och sticka ut väldigt mycket. Den här är ju lite onödigt lång i och med att den sitter placerad som den gör. Och annars, storleksmässigt, ja, den här är ju stor alltså. Det blir ju spännande att se om jag lyckas montera den här, men ja, jag får väl hoppas att det går. Jag ska ta och prata lite om måtten och så här också. Och se vad det blir för skillnad på dem. Men annars, ja. Ni ser ju att det är en otrolig skillnad, men det är ju dubbelt så stor tank så. Annars motorn, det ser ju ut att vara snarlik motor i alla fall. Även om den här infästningen är ju lite annorlunda. Om vi kollar mot den här motorn. Den är ju mer rund så att säga. Den här är ju lite mer kantig här. Och lite tjockare sådär. Ja. Ja, då har jag mätt lite och kollat måttorna. För den gamla, den står inga mått angivna på i beskrivningen någonstans. Väldigt konstigt, men så var det i alla fall. Den gamla var då 51,5 cm hög. Medan den nya var 60 cm hög. Så den nya är då 8,5 cm högre. Längden på den gamla 52,5 cm. Längden på den nya 62 cm. Så den nya är då 9,5 cm längre. Bredden på den gamla 27 cm. Bredden på den nya 38 cm. Så den nya är då alltså 11 cm bredare. Det kan bli trångt alltså. Ja. Men det märks om jag lyckas få till det, annars så får jag helt enkelt bygga om och ta grejerna från den, ja, ta tanken ifrån den gamla helt enkelt. Det är ju så pass mycket standard på den tanken så man kan skruva bort hela den här svarta plattan som tryckströmbrytaren och manometer och allting sitter på. Så tar man bort den plattan och sen tar man plattan som sitter på nya tanken och sätter på den gamla tanken så. Då ska det passa. Så pass mycket standard ska det vara. Så det är ju en lösning som funkar. Det går ju att köpa lösa motorer också, men att hitta en motor, ja, motsvarande som sitter på den här pumpen, det finns inte att köpa lös exakt en sån här, utan ja, det är lite annan design och sådär. Jag gillar designen på den här motorn, så ja, då fick det bli så. Men det märks väl om jag lyckas få i dit den här med den här 50 liters tanken. Det hade ju varit riktigt nice att ha haft en 50 liters tank istället för 24 liter. Då slipper ju pumpen gå lika ofta. Ja, nu ska jag inte säga att den ska gå, för då är det väl någon tittare som kommer att säga att ja, men vadå, vart ska pumpen promenera iväg någonstans då?
Nej, den går ju inte, men alltså, ja, att motorn helt enkelt startar oftare. Vad så jag menar. Skämt åsido. Ja, men det var väl allt egentligen. Så nu ska jag väl försöka montera den här och, ja. Det hade ju kunnat vara kul att fått med ett videoklipp där jag monterar den kanske, men ja, det tar sån tid när man ska hålla på och passa in och kanske sänka ner golvet och ja, det skulle bli en väldigt lång video och väldigt mycket klippande, så ja. Men jag kommer väl att berätta om det var så att jag fick dit den med den här tanken och prata lite kanske om hur pass nöjd jag är och om den funkar bra och så här. Och för övrigt så tycker jag att de här julapumparna, de här från den här röda serien, ja, nu har jag haft 2 stycken av den här med 24 liters tank och 2 stycken har gått sönder, plus att en ytterligare en har gått sönder, så jag har fått en ny på garantin en gång. Så det, ja, det var lite dålig kvalitet kan man ju säga, lugnt. Men, jag får väl hoppas att den här med 50 liters tank och lite kraftigare motor med pumphus i metall och grejer, att det funkar bättre helt enkelt. Så blir det väl en uppföljning om 1 eller 2 år när den här har gått sönder igen. Eller att den fortfarande är hel. Ja, det hoppas jag ju i alla fall, men ja, det märks. Men kul att ni tittar i alla fall, och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll, och varmt välkomna åter. Hej då!